Välkomna till årets sista börspanel. Vi är nästan i mitten på december. Börsen har gått upp ungefär 8% sedan årets början. Och vi har väldigt många frågor framför oss om vart marknaden är på väg. Inte minst om USA ska höja räntan, om Kinas ekonomi ska utvecklas som vi tror och om ECB kommer att kunna leverera. Oavsett marknad så måste man välja rätt sorts aktier, vilka aktier man ska ha och vilka man inte ska ha. Jag heter Thomas Linnala och är chefredaktör för Placera. Och med mig har jag två gäster som, som ska berätta precis vilka aktier man ska ha och vilka man inte ska ha. Johan Isaksson, John Skogman, även kända som duon bakom Börspodden. Välkomna! Ja, tack. Tack så mycket. Tack. Jag tänkte gå rakt på dig. Tre aktier. Johan, som man ska ha. Tre aktier som man ska ha. Ja, jag har ju förberett lite då. Så att jag har Storebrand. Norskt. Ska vi prata om det eller ska jag nämna alla tre direkt? Kör alla tre direkt så då får du prata om det. Sen har jag ett amerikanskt, kanadensiskt bolag, Amaya, som håller på med nätspel. Och mitt sista val är ju inte en aktie egentligen, utan det är Bitcoin. En valuta. Ja, virtuell valuta. Jag skulle kanske inte kalla det det. Men låt oss börja vid Bitcoin. Varför ska man köpa Bitcoin? Alltså jag har ju blivit ganska intresserad av Bitcoin på slutet och börjat titta på diverse YouTube-filmer och läst artiklar om det här. Och det jag är intresserad av framförallt är ju inte Bitcoin utan tekniken bakom, som den här blockkedjetekniken som möjliggör till exempel att man skulle kunna göra en transaktion av en aktie då, så är det ju två stycken likviddagar. Det vill säga aktien och betalningen för den, det sker inte samtidigt utan det är två dagars försening där. Med Bitcoin-tekniken så skulle man kunna göra det här i ett. Transaktionen, betalningen, verifiera övergången av ägandet och även skriva in andra delar i det här avtalet som skulle då kunna påverka hur avtalet ser ut. Så att, och det här skulle man kunna implementera i egentligen alla finansiella tillgångar. Och även man skulle kunna tänka sig att nationella register, fastighetsavtal, allting skulle kunna byggas på det här. Och jag tror att det har potential att förändra hela finanssektorn på sikt, om det slår igenom. Men samtidigt är det ju då bara en betalningsvaluta. Du räknar med att värdet ska stiga på den för att du ska vara intresserad av att köpa. Ja, det är väl inte helt logiskt kanske. Det finns ju inte så mycket att investera i på börsen om man vill investera i något bolag som sysslar med den här tekniken. Och däremot så finns det ju ETF-er som ger en exponering mot Bitcoin. Och min tanke där är väl egentligen att om nu den här tekniken slår igenom och blir stor, så antar jag att även efterfrågan på själva Bitcoinen kommer att öka och priset stiga. Men det är såklart ett väldigt högriskbett, men en teknik som jag tror väldigt mycket på sikt. Började med högriskbettet. Storebrand då, norskt försäkringsbolag. Just det. Det känns inte så riskfyllt, eller? Nej, det här är ju ett sånt här riktigt värdecase kan man säga. Aktien handlas till P8 på nästa år ungefär. Och price book value, alltså det bokförda värdet som man betalar för det, är 0,6. Kruxet är då den här låga räntan, vilket belastar Storebrand ganska hårt. Man har tidigare sålt produkter med garantiåterbäring och när långräntan är väldigt låg så blir det svårt att finansiera sig för Storebrand och uppfylla den här åtaganden, vilket har pressat den här aktien. Men man har sista åren gjort en omställning i affärsmodellen så att man har gått från de här garantiprodukterna till mer asset light produkter som inte kräver alls samma kapital. Och på kort sikt så är det här mycket ett spel på att räntan inte ska vara noll för evigt utan att den kan börja gå upp och då kommer även Storebrands aktie att gå upp. Korrelationen med den norska tioåringen är väldigt hög. Så att det är ett någon slags motvikt i portföljen till resten som kanske inte behöver gå lika bra om räntan börjar stiga. Och nordamerikanska Amaya, spelbolag. Just det är ju egentligen kan man säga en peer till svenska Unibet eller Betsson. Peer, då talar vi om en ungefär jämförelseobjekt. Ja, det här är ju världens största online pokerbolag som har 70% av pokermarknaden online. Och nu har man precis gett sig in och ska börja erbjuda sina kunder kasino och sportspel, vilket man inte har gjort tidigare.
kruxet nu sista tiden. Aktien har tappat 40% på kort tid. Det är framförallt den starka dollarn som blir en nackdel för det här bolaget, till skillnad från många av våra svenska bolag. Och det har gjort att man har behövt guida ner helårsresultatet, och det gillar inte amerikanska investerare. Men potentialen är alltså att man kan sälja på sina pokerkunder, kasino och sportspel, och att man även är väldigt bra positionerad inför en eventuell öppning av den amerikanska marknaden. För då lär de få intäkter i dollar också, och ja, då blir de inte lika valutakänsliga, antar jag. Precis. Mm. Och det här är ett bolag som har 2,2 miljoner aktiva kunder nu i Q3, och det kan man jämföra med Unibet som hade 670 000 någonstans. Så att det är ett väldigt stort bolag där det finns mycket potential att jobba med de här kunderna. Och värderingen är väldigt låg. Kruxet här är då, förutom dollarn, att de också har en väldigt hög, en hög belåning. Så att, Vad säger du, John, om de här tre? Är det någon, tycker du, som sticker ut? Ja, men jag tycker ju Pokerstars kan vara lite kul att bränna lite pengar på. Så, Amaya alltså? Ja, då blir det ju Amaya man får köpa där. Och tittar man på de svenska spelbolagen så har de gått väldigt bra. Så ja, med lite flyt kan det vända, och jag tror man nog ska haka på Amaya. Bitcoin då, är det något du köper? Ja, jag gillar ju resonemanget, men jag är lite som du där. Jag förstår inte varför Bitcoin själv ska gå upp. Men visst, det kanske är bra. Storebrand, är det något som lockar? Det är lite för krångligt och för mycket redovisning för att jag ska gilla det. Jag gillar mer lättare case. Okej. Dina tre case då, dina tre köpcase. Vad har du för någonting här då? Ja, jag kan väl börja i den ordning där jag äger flest aktier, och då börjar jag med Firefly. Och det är ju ett bolag då som jobbar inom med brandskydd mot industrier, sågverk och tunnlar. Det här är ett bolag som inte gör mycket väsen ifrån sig. Jag har ägt det i ungefär 2 år, och de har inte skickat ut ett enda pressmeddelande om ordrar eller dylikt. Utan därför får jag lyfta fram dem här idag. Kursen har ju gått så här 150% här för mig på ett år, eller? Ja, det har jag gjort. Så men bevisligen har de lyckats kommunicera någonting. Ja, men det är vinsten som har gått otroligt bra. Den har nog hängt med. Det är fortfarande P13 i år, och nästa år är lite tuffare att förutspå för de här mindre bolagen. Men drömmen är ju att Firefly ska få de här norska tunnlarna som det inte finns ett enda skydd i, att få installera brandskydd i dem, och ja, då kommer inte aktien vara på den här nivån längre. Nej. Och dina två andra köpcase? Ja, då kan vi ta Nilörngruppen där som kom in på börsen här i somras, och det blev ju en flopp. Den kom in på 50 kronor. Och aktien har gått ner nu till 34 här, var den i förra veckan. Jag gick på en bolagspresentation, och det man måste förstå med det här Nilörngruppen är att det är ett Q1, Q2 och Q4-bolag. Så att vi har en jättebra rapport framför oss. Och jag förstod av vdn som många ordrar halkat in från Q3 till Q4. Och det kommer ju dessutom vara så att i vår får man en direktavkastning på 7-8%. Bolaget är helt skuldfritt och kan dela ut alla pengar. Och det har de gjort de tidigare åren. Så att, det här är relativt säkra pengar, och jag har svårt att säga att den ska kunna sjunka ytterligare. Men det är inte high tech vi talar om. Vi talar om etiketter i kläderna. Ja, etiketter i kläderna, och det är ju mer och mer inne, för att man ska kunna sälja en t-shirt som kostar 10 kronor att tillverka i Kina för 900 kronor i Stureplansgallerian, så gäller det att ha något som sticker ut, och då blir de här etiketterna viktigare. De har också kommit in på förpackningar, vilket vi ser fler och fler gillar. Och din tredje köp värde aktier då? Ja, här har vi ju bolaget Studsvik som då är ett lite av i ett turnaround-läge. Har de inte alltid varit det?
Både och. Det har väl varit tuffare här senare tiden. Men om vi tittar på hur växthusgaserna håller på att förstöra hela världen, så måste Kina och USA lägga av med att elda med kol. Och då kommer kärnkraft vara ett bra alternativ. Och då finns Studsvik där att liksom profitera på det. Och sen är ju värderingen, tittar man på i år, kommer de tjäna ungefär 2,80, så det är P11-12. Och nästa år så bör de tjäna betydligt mer pengar, uppemot 4-5 kronor. Så att det här är ett jättelågt värderat bolag om prognoserna slår in. Mm. Ha, och ja. Som en sista grej så har ju det här bolaget 2012 och 2014 gjort helt galna julenisserallyresor från och gått upp mot 50% på den här tiden från och med nu fram till mars, och jag tror det, eller jag vill haka på det i alla fall. Mm. Och det innebär att du tror inte att vi har en effektiv marknad, med andra ord. Vad säger du, Johan, om de här tre idéerna? De är väl okej, lite halvtråkiga, men jag kan väl köpa. Både Studsvik och Nylandgruppen har jag ägt då och då här under året. Firefly tycker jag nog har gått upp lite för mycket för att jag ska vara intresserad. Mm. Han är bara försök för att han har missat tåget. Mm. Okej. Men då ska du få komma med två stycken aktier som du undviker eller säljer i nuläget. Ja, först så kan jag ju börja med att den här monsteriösa håsen vi har i alla nybolag som kommer in på börsen är tokig. Men det är för lätt att ta sälj på de bolagen, så att jag har valt några andra. Och en små spararfavorit är ju Anoto. Det här är ett bolag som har sugit pengar av aktieägarna i evigheter. De har en stående nyemission varje november, och senare tid har de även gjort mer nyemissioner om så. De håller ju då på med elektroniska pennor. Och det här skulle bli en hit 2002, 3, 4, 5 och framåt, fram till nu. Det har inte blivit det. Men de har då kombinerat det här konceptet med nyemission genom att göra ett förvärv av ett bolag som heter LiveScribe. LiveScribe är ett liknande bolag som Anoto, och alltså bränner massa pengar och inte ger något till aktieägarna. Så nu slår man ihop två dåliga bolag och får ett jättedåligt bolag. Jag har även gjort lite undersökning här med designers som håller på med de här elektroniska pennorna. Och alla som jag har pratat med använder deras huvudkonkurrent Wacom, ett japanskt bolag som i princip har hela den här marknaden. Och ja, undvik Anoto, du kommer inte att bli rik på den aktien. Nej. Och andra aktien man ska undvika? Ja, här har jag tagit jättegigantbolaget H&M. Och Hennes och Maurits. Mm. Ja, jag hade kunnat ta Kappahl som jag tror kommer kollapsa, men det är för lätt det med. Så att, jag vill varna lite för Walmart-fällan som H&M kan komma och hamna i. Det ena är att de är så stora att det är svårt att växa. De har tagit de bästa marknaderna, de har tagit de bästa butikslägena redan. Och sen har de ju att om den här tillväxten inte fortsätter så blir det lite som Walmart, att P-talet halveras, och då blir det väldigt tufft för aktien att kunna utvecklas bra. För alla tjatar om att H&M är det bästa bolaget i världen, och ja, om man har den tron så kan man lätt förlora mer pengar än man tjänar. Mm. Ja, Johan, vad säger du om Anoto eller Anoto och Hennes och Maurits? Ja, Anoto håller jag ju med om helt såklart. H&M är ju inte den aktie jag skulle valt att sälja. Det är inte den du blankar först? Nej, det är inte, jag håller inte riktigt med där. Men det är det som är bra om börsen. Ja. Och dina två säljkandidater då? Ja, vi kan ju börja med Collector. Som jag kan börja med att berätta för Nischbanken. Er. Ja, nu förstörde du lite grann. För jag tänkte säga så här att de handlas till P45 i år och 35 nästa år. Är det biometri eller självkörande bilar, tror ni? Nej, det är inte. Det är ju såklart. De lånar ut pengar. Det är en bank, en nischbank. Och den här aktien har ju fullständigt ballat ur på slutet. Och nu börsvärdet uppe i ungefär 14 miljarder har jag för mig.
Och, ungefär som SSAB. Ja, det kanske är så. Mm. Och jag räknade lite grann innan jag åkte hit på det överskottskapital de har idag. För genom det så kan man då räkna ut hur mycket de skulle kunna låna ut potentiellt sett. Och om man då antar att de lånar ut varenda krona de kan med det kapital de har nu till den här marginalen som de har lyckats uppnå på 8% inklusive kreditförluster, vilket är helt makalöst, det måste man ju säga att det är imponerande. Då skulle intjäningen kunna stiga till en dryg miljard efter skatt. Så att oavsett om det går så bra som det bara kan bra i teorin, det är i praktiken omöjligt, så är det P14. Det är svårt att se någon uppsida överhuvudtaget i det här. Dessutom tillkommer det risker med att när man lånar ut så här snabbt så slinker det ofrånkomligen genom ett eller två lån eller kanske fler som inte kommer att visa sig vara så bra i slutändan. Mm. Så de problemen kommer antagligen i för sig om ett par år först. Men redan nu så tycker jag att aktien är kanske 50% för högt värderad. Och dessutom så kommer de här problemen komma, tror jag, inom några år. Så att det är ju ett solklart sälj för mig. Och din andra sälj? Det är ett bolag som heter Microsystemation. Som har dragits med upp här i slutet. Jag tror drivet av den här generella säkerhetshåsen efter terroristattacker och så vidare. Så har både Microsystemation och även Invisio, som är lite i samma bransch kan man säga, rallat på börsen. Och Microsystemation är dessutom en väldigt stor dollarvinnare. Och det här slår ju extra hårt, det gynnar de här lite mindre bolagen ännu mer. Det syns mer, det blir större effekt på vinst per aktie och liknande. Så de är dollarvinnare och de har haft ganska lätta jämförelsetal under året. Och det här kommer att bli tuffare när vi går in i 2016. Jag tror att vinsttillväxten kommer att sjunka rejält. Och har man, ja, nu får vi se vad som händer med dollarn då, framförallt, som handlar om. Men där finns också en går den åt andra hållet eller bara står still, så kommer det bli mycket tuffare. Mm. Och det här verkar faktiskt även insiders hålla med om, som har sålt på slutet. Vi har vd, vi har styrelseordförande och säljchef som har sålt ganska stora delar av sina innehav. Det tycker jag också är en oroväckande signal. Jag tänkte ju säga det. Många insiderförsäljningar där, men så har aktien också gått upp så här en 300% var hittills. Ja, precis. Det är en rejäl, vilket är rätt groteska uppgång. Det är runt 30 skulle jag tro. Så att, jag tycker att det är lite för dyrt faktiskt. Man kan nog vänta där. John, vad säger du om de här två säljkandidaterna? Collector och Micro? Ja. Microsystemation. Är det något som du undviker också? Ja, jag blir lite äcklad av de här Collector-bolagen som jag brukar säga, de tar från de fattiga och ger till de rika. Att de är så beroende av insättningsgarantin tycker jag är väldigt konstig affärsidé, att det kan fungera så. Så den är jag gärna med på, sälj. MSAB tycker jag också man kan sälja med tanke på den enorma kursuppgången vi har haft. Och ja, hade jag ägt den hade jag sålt den tidigare, men hade jag haft kvar den hade jag sålt den nu. Okej, bra. Då har vi fått svar på vilka aktier de här två gentlemännen tycker att man ska ha och inte ska ha i december. Och då har jag antecknat fint här så jag kan repetera dem igen. På köpsidan så har vi Storebrand, vi har Amaya, Firefly, Studsvik och Nilongruppen samt valutan Bitcoin. Jag vill flika in där också att jag tror inte något av mina förslag kommer att vara jättebra just december. Utan i princip alla de här är nog tänkt på lite längre sikt än så. Absolut, och vi sparar alla långsiktigt. Ja. Men bra köp i december kan vi säga. Ja, Amaya tror jag faktiskt är ett ganska dåligt köp till med december. Kan jag flika in. men, ja. Någon gång under nästa år kommer det ha ett bra köp. Jag tror man får ha en mer en lång horisont. Ja, exakt. Och bland säljkandidaterna så har vi Anoto, Hennes & Mauritz, Collector och Microsystemation. Det var årets sista börspanel. Tack för att ni tittade och tack för att ni ville delta. Tack så mycket. Tackar. Tack.